En förutsättning för att företag ska lyckas med sin försäljning, det är att man förstår de grundfrågeställningar som finns inom försäljning. När man har förstått dem, då har man också en möjlighet att utveckla försäljningen och att bygga kompetens. Men de grundfrågeställningar som finns är ett, vad är försäljning? Det vill säga, vad är definitionen av försäljning? Och den andra är, vilken relevans har försäljning? Och bägge två de här är väldigt viktiga att förstå för att kunna ta avstamp från det. Om vi börjar då med vad är försäljning eller definitionen av försäljning, så kan man göra enkelt för sig, det vill säga man går in och googlar vad är försäljning. Och då ser man lite grann problematiken där hos många, och det som är intressant, det är att det kommer upp väldigt många olika svar. Det är nästan lika många svar som personer som har svarat. Och då ser man de lite mer givna, där många skriver att försäljning är intäkter, eller försäljningen är den process där säljare och köpare kommer överens om en affär, eller att sälja bolagets produkter och tjänster. Men det finns också det som kan uppfattas som lite mer flummigt, det vill säga att det är överförd entusiasm och den typen av svar. Och inget av det här är ju fel, utan alla de här delarna, det är en del av försäljning eller en konsekvens av försäljning. Om man till exempel tar intäkter, som är ett vanligt svar, det vet jag. En intäkt är en konsekvens av försäljning. Det är inte försäljning, det är inte samma sak som försäljning. Och det leder ändå in på, vad är försäljning? Och svaret på det är att försäljning är försäljningsarbete. Det är definitionen av försäljning. Det är själva arbetet med försäljning. Det vill säga försäljningsarbetet. Så då är vi inne på grundfrågeställning 2, det vill säga vilken relevans har försäljning? Och jag vågar nog påstå att det går inte att överskatta försäljningens betydelse för ett företag. Det är helt avgörande för om ett företag ska kunna vara stabilt och utvecklas stabilt över tid, och att man också ska kunna vara lönsam och framgångsrika över tid. Då måste försäljningsarbetet funka. Och jag skulle vilja förklara det här genom att dela upp ett företags verksamhet i två olika delar. Vi har ju den som vi pratar om, försäljningsarbetet på ena sidan, och den andra sidan har vi någonting som jag kallar för basverksamhet. Och basverksamhet, det är alltså den totala summan av företagets aktiviteter, oavsett om det är produktavdelning, R&D, marknadsavdelning, eller om det är legal, kundservice, logistik, vad det nu kan tänkas vara. Det som produceras därifrån, som egentligen till mångt och mycket utgör företaget, det är kärnan i hela företaget. Det har vi på den andra sidan. Och de här två måste fungera tillsammans. Och gör de det, så får man en progressiv effekt där 1 + 1 blir 3. Basverksamheten är stark, vilket är väldigt vanligt, framförallt här i Sverige, Norden. Så är vi jätteduktiga på att både investera i basverksamhet, vi investerar miljarder, men vi är också väldigt duktiga på att utveckla en stark basverksamhet. Vi är inte nödvändigtvis lika duktiga på försäljningsarbetet. Men när vi är det, så får vi en progressiv effekt där 1 + 1 blir 3. När vi inte är lika duktiga, då får vi istället en regressiv effekt. Och det som händer då, det är att vi har investerat och jobbat med basverksamheten, men vi får inte ut det till marknaden, vi får inte ut det till kunderna, så det blir som ett värdeläckage. Och jag har själv suttit i både ledningsgrupper och styrelser där man har råkat ut för det här, och det som ofta händer, det är att man drar i bromsen. Och gärna också drar i bromsen när vi har lite uppförsbacke, så vi stannar totalt. Och det gör ju, det är lite intressant då just med försäljningen, därför att man använder försäljningen väldigt ofta som en tempmätare eller någon form av hälsokontroll för att se hur företaget mår. Går försäljningen bra, så mår företaget bra. Går försäljningen inte bra, då har vi inte ett välmående företag. Men så behöver det inte alls vara, utan det kan handla om att försäljningsarbetet inte mår bra. Men de beslut vi tar efter den hälsokontrollen är helt felaktiga, och vi bromsar in det vi gör. Så att har man koll på vad är försäljning och vilken relevans har försäljning, så skulle jag säga att då har man en ganska bra grundplattform för att kunna komma vidare och utveckla kompetenser runt försäljning, men också utveckla försäljningsarbetet på företaget.